Hej, då är jag tillbaka från video, så idag gör jag en ny video. Förlåt mig. Förlåt mig alla, jag var långt borta för att lite grann kanske jag var lite på skolan. Så idag ska jag visa det någonting lite något speciellt så mycket för att idag är det regn, så jag kan visa den regnvideon. Så plus, så snälla subscribe och likea och hoppas ni gör allting till mig. Så nu ska jag börja visa. Okej. Om ni ser regn. Här regn. Om du hör en träd och så. Så här ser den ut. Så det här regnet var lite. Det här videon var lite kort för att. Står ingenting. Kanske en minuter. Så tack för videon när jag visade regn. Det här var lite snabbt. Lite videon. När jag gjorde regn. Så please subscribe. Click down here. And hit.